Hej, Linnea Henriksson här. Och den 18 oktober, då har den stora glädjen att tillsammans med Bengan Jansson få gästa Jan Lundgren på Rival och 2 och en Steinway. Och det känns spännande att både få göra min musik på ett nytt sätt, men också få spela lite låtar som betyder väldigt mycket för mig, men som jag inte riktigt tror att ni andra har hört än. Så vi ses där den 18 oktober.